Visste du att internet idag består av 60% rörligt material? Qbrick hjälper ditt företag att kommunicera snabbt och effektivt med hjälp av rörliga bilder på internet och i mobilen. Om ni vill kommunicera på ett personligt och slagkraftigt sätt utan att drunkna i tekniska frågor, hittar vi en lösning som passar just er. Vi är en helhetspartner för mobil och webb-tv. I ett företag kan kommunikationen se ut på flera olika sätt, både internt och externt. Med Qbrick kan du lätt förmedla information till dina kunder eller medarbetare, smidigt och interaktivt. Vi är störst i Skandinavien på webb-tv med egen global distribution. Som företag är det viktigt att man är tydlig och enkel i sin kommunikation. Vi hjälper er att nå ut till så många som möjligt. Det spelar ingen roll om materialet ska sändas live, lokalt eller globalt. Många kan tycka att det verkar krångligt med all teknik, men med webb-tv finns det bara fördelar. Ni kommunicerar snabbare, bättre och effektivare. Ni kommer i kontakt med alla på ett personligt plan som kanske inte var möjligt tidigare. Framförallt spar ni tid och därmed pengar. Vår kundlista är bred. Vi tänkte visa er några exempel på hur våra kunder jobbar med oss. Vi använder webb-tv för att kommunicera med vår personal som då är spridda på 452 butiker ute i landet. Jag upplever att webb-tv är ett väldigt kostnadseffektivt sätt att kommunicera internt när vi är spridda över hela världen. Vi får en samtidig närvaro och alla får samma information samtidigt, vilket är väldigt, väldigt viktigt när man befinner sig långt ut i världen, närmast marknaden så att säga. Sen alternativet till att använda webb-tv för den här typen av intern kommunikation när man har så många kontor som vi har, det skulle kanske vara att vår generaldirektör åkte runt eller skickade brev eller använde intranätet för att skriva en text eller så. Och där kommer ju webb-tvn in med ett fantastiskt alternativ genom att det är ett personligt möte, att generaldirektören står öga mot öga med alla medarbetarna och de har möjlighet att interagera och ställa frågor direkt. Vi har jobbat med över 950 kunder, från små företag som vill ha sitt säljmaterial på webben till stora tv-bolag som vill visa sina tv-program on demand. Qbrick är ett tryggt bolag. Vi har funnits längst på marknaden. Vi låter er koncentrera er på det viktiga, innehållet, inte tekniken. Vi hittar lösningen som passar just ert företag, vare sig det är webb eller mobilkommunikation. Hela världen väntar på er. Vill ni nå en ny publik på ett enklare och effektivare sätt? Qbrick gör det enkelt för er.